Vänta, jag kan faktiskt andas lite om ni hör på. Display, det är inte den det är. Windows Video Capture Device Text. Image Mirror. Display, kan du kunna. Vänta. Video. Ja, är det den va? Video capture device? Nej. Oj. Den ska vi ta bort. Det är lite. Va? Nej, jag vet inte varför den ska gå. Så, titta vad fint. Ja, vad fint! Haha! Vad? Den är efter och dummar.